som ett videosvar till er som anser att stripporn är felaktigt. Det är tortyr och plågande av djur, och man inte har djurkännedom eller djurkunnande eller hundkunskap liknande när man använder stripporn. Jag vill inte vara den som säger att ni har fel, men ni får förstå själva. Ni säger att stryphopp är stryphalsband. Det är helt felaktig benämning, för detta är alltså en kommandoförstärkare. Att folk inte vet hur man använder en kommandoförstärkare, det är inte alls för ovanligt. Men hur använder man en kommandoförstärkare? Funktionen är att den ska klicka till. Då förstärker för hunden att nu bara det stramar åt. Det finns ingen hund som vill strypa sig själv. Men en hund som är uppfostrad och har felaktig säkerhet i sin flock med sin förare, den kommer ju bara dra på. Därav så har ni folk som sliter och bara i strypkopp och kväver hundar. Inte hundens fel, det är föraren som 90-99% garanterat alltid föraren som är uppfostrad. Men jag har ju inte hundkännedom och senkor så existerar ju inte. Jag får höra lite om kommentarer. Han är en blandras mellan två renrasiga SKK-typer som jag försöker få fram till en egen ras. Så nej, det är mycket riktigt. Sen kors så existerar han som hundras. Med en dag. Hur som haver, strypkoppe, tortyr, kommandoförstärkare. Vad händer där? Kallar det på hund. Jag förstärkte med signal via kopplet. Strök av hund, kvävdes han. Titta på hundens svansfråga, kroppsfrågan. Är han plågad? Vad gör jag med hunden? Sliter jag hunden? Klicka till igen. Vi ska veta att han är inte särskilt kommandotränad. Men han är torterad. Oj, nu hittar vi då. Ska vi klinka på honom? Mm. Färdig. Andra medel för kommandoförstärkare. Bättre strypkoppel. Med större öglor som gör samma funktion. Låsbara lägen. Där vi klickar till tydliga form. För det är ingen hund som vill strypa sig själv. Ytterligare kommandoförsökare som är godtagbar för inte djurtortyr. Det känner du säkert till. Vad talas om då? Funktionen är densamma. Påtagligt högt ljud.